Jag kollar på sånt här. Vad är det för jävla, är det katter, hundar? Och vilken jävla banan! Vilken banan och vilken, jag tänkte skriva, och vilken jävla citrusfrukt. Den här snubben blir jagad av två små jävla kollis som är precis hungriga och springer efter ett cykeldäck. Och vad gör idioten? Vilken jävla mussla cyklar rakt in i en bil. What's poppin', brothers and sisters? Då är det dags att rulla. Helvete! Jag ramlade och bröt. Det där är det sjukaste jag fått på film ever. Jag bara halkar och slår sönder hela jävla nacken. Det är helt jävla sjukt. Jaha, nu är det någon pilotflippa, man. Åh! Oh shit, det där är det värsta sättet. Det där är absolut det värsta. Fattar ni vilket tur den där snubben har? Alltså, det är en hårsmån. Alltså, jag menar, hade snubben haft Albin Majers frilla som är här uppe, då hade inte, alltså frisören hade inte varit kvar, även om det är samma som Sören har i sakarna. Jag menar, du blandar liksom sockervatten med lim. Det här är helt sjukt. Lim, lim, lim. Varför i helvete har de tagit ut en människa som jobbar i en kolgruva upp och så låter sitta framför datorn? Nej, jag vet inte. I alla fall, jag ska inte säga det här helt öppet mot kameran, men 98 när jag släpptes fri från Säters mentalsjukhus så var jag med och rånade två postboxar i norra Södertälje. Det var ju så här, kom in på shoppen med grismask och skit, då hade jag ju två jävla längdskidor på ryggen. Så folk började kalla mig tentakelmannen. I media fick jag ju bemanningen där folkfolksfästet. Säg aldrig det till någon. Det kommer bli stora problem. Känns som fan allihop och välkommen till Clueless video. Det blir reptilföda. För snart ska vi gå in och förstöra karuseller och klippa kablar och skit. Den här jävla anläggningen ska ner och det är direkt. Kom för fan inte hit i sommar vad ni än gör. Det kostar alldeles för mycket pengar, man får ingenting på köpet med. Det enda man får är dålig prostitution och mer glädje. Du, käka, köpa en etta eller? Ja, prova lite först då. Ett tips bara, drick inte Pepsi Max, det är den äckligaste drickan som har gjort. Drick vanligt mineral istället, som grannen Alex har bjudit på. A staff member with a propaganda bureau. Vad gör han? Ja, men snälla, han klarar inte ens gå. Han går ut och ska bara styla till lite inför sin kinesfru som står bredvid och bara hello, chan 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 chan, och han faller nästan. Ja, oh, smart. Economic. Rosor är röda, jag är i fara. Vet vad det blir då? Kim alla pasta carbonara. Ja, det där var inte ett dugg roligt, för jag kan säga att han har skaplig ångest. Det är skitkul att ringa försäkringsbolaget sen. Tjena, tjena, det är jag här. Kenneth Johansson. Yes, yes. Du, det är så här att jag tänkte styla lite för ett par kortklädda brudar ute på parkeringen. Och det var så här att jag seg över och repa hela moppen. De skrattar, kan man få utbetalning? Nej, det går inte. Vadå då? Nej, för att du har kepsen framåt. Sport. Kolla fotboll, United, AIK. Kolla alla matcher. Fishockey och fotboll. Nej, United. Det är väl för fan bara Ludse som håller på United. Manchester United var bra när Ole Gunnar Solskjaer spelade där. Och det är ju decennier sedan. Det var innan de byggde Old Trafford och de spelade på en parkeringsplats med bara gatulampor som stadsbelysning. Jag menar, vad fan, vi vet ju vilket lag som är bäst. Forza Real Madrid, Forza Real Madrid. Nu kollar inte jag så mycket på fotboll längre, men jag hejade faktiskt på Real Madrid när jag var mindre. Och får ni massa skit och blir mobbad i skolan, märk direkt, slå sönder eller döda personen som är på det. Vi ses hörs i nästa video. Se bilar på skärmen. Du vill inte åka i bilen för att du är rädd för skärmen. Men du ser människor som går förbi. Du frågar vilken tid kommer de gå igen, du menar. Det finns ingenting som du kan se. Det finns inget du kan göra. Det finns inget som du kan ge dem. Förutom en rolle på armen. Du vet vad som händer. Du blundar och faller. Shit. Jag vill inte rappa. Jag vill inte skratta. Men du vet att jag battlar. Hela Sverige eliten de kollar. Jag hoppas ni fattar. Du vet att du kommer aldrig att bli nollad på det sättet du blev. När du kollade på mig och du bara kände han är skev. Jag är inte känd. Men du vet vad som händer när du blundar igen, jag menar. Jag kommer fram och tillbaka som en liten skallerol. Men du vet att du kommer att baka kakan ifrån Colombia, Peru. Försöker vara med mig att du vet vad som händer just nu. Du vet att jag stormar. Polisen de kommer. Helikoptern den segrar. Du vet vad som kommer. Du normen. Jag bara hoppar upp och ner. Rebecka Lysholm. Kolla på den när ringen ser. Krippe är en softfotograf från Södermalm. Krippa? Jag är för fan inte från Södermalm. Softfotograf, jag kan säga en sak. Hasch! Det är det enda jag kan komma på om man är från Södermalm och gillar fot... Och fot- oh, yeah! Helt säkert, nej, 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 nej. Det där var den största kaninen jag sett. Vad var det? Det här är, det är ingen normal kanin. Han har ju stått och betat på Tjernobyl eller något. Nej, den här jäveln har fått i sig radioaktivt. Det kan jag säga direkt. Det är något som är fel på den här kaninen. Och kom för fan inte att se. Det är en vanlig kanin. Jag såg en sån i förrgår. Glömde. Hon är ju för fan... Bråk på en queerklubb i Göteborg. Konstigt. Hade jag varit där och hade jag hamnat i bråk direkt. Jag kan säga så här. Hade jag varit där hade jag stängt framsidan och gått in baksidan. Mer behöver inte spekulera i. Hej, let's go!
Snålsvenne arbetar till vardags som IT-konsult och webbdesigner. Vänta lite nu! Snålsvenne arbetar som IT-konsult och webbdesigner! Skojar du? Snubben plöjer ju 30-40 rent i månaden och han håller på att försöka spara in på bajspapper. Han tuggar ett använt tuggummi när hans flickvän har nysit, så sparar han på pappret, låter det torka ut i solen för att kunna återanvända det. Och sen så säger han att han ska spara pengarna när han är IT-konsult. Vilken jävla skorpa! Förutom att han tycker att jobbet är väldigt kul så ger arbetsplatsen honom också många möjligheter att spara in på den egna privatekonomin. Ja, det kunde man ge sig fan att det är arbetsplatsen som kommer se till att Svenne blir rik. Vänta, vad tror du att ni gör på arbetsplatsen då? Förutom att ta med sig rulltårta, dammsugare, han tar med sig läsk, han har till och med en kylbag med sig och tar med sig dagens lunch. Hela familjen är precis hungriga. När han kommer hem står alla som 10 stycken utfrutna vampyrer. Waldner kommer in. Det är Saitros med en 360. Jag ska inte säga att det är det sjukaste jag sett, för jag har sett värre. Och folk pratar om att katten är... Vad fan? Jag tar tillbaka det. Hur fan kommer den ut? Vem är... Det är för fan Tom Cruise. Det är bara han och MacGyver som kan göra såna här sjuka saker. Helt seriöst, Tom Cruise är den enda som kan hänga kvar i ett Boeing 765-plan 3000 meter upp i luften. Alltså om någon hade sagt så här, men jag kommer hem till dig Krill och kommer ta hand om dig med en högaffel. Ja men gör det, jag väntar, jag är på med bonddräkten. Kan vi inte gå ut och så lite morötter och fixa ett apelsinträd också? Ska jag fixa lite pressad lemonadios, hade jag svarat. Inte sagt så här, jag vågar inte åka 25 mil, han är livrädd. Alltså jag är 1,50 lång. Och strö det över en pasta. Ja. Vet du vad det blir då? Kim alla pasta carbonara. Ja, hur tror du det känns för Kim att höra det? Ja, det är väl upp till honom. Måste han bara lösa transporten, som också ska vara gratis. Då så, då har vi käkat frukost. Ja, gratis frukost. Och jag kan tänka mig att den här transporten som han har fixat, det är ju inte att han kommer liksom sätta sig på någon jävla spårvagn och glida vidare. Han har garanterat snott en bil, fått en bil, heller kommer lura till sig en bil. Det är ungefär som Postkodlotteriet som ringer en gång i månaden. Grattis, du har vunnit, men bara din jävla sädesälla. Jag vill inte ha några mer bestick eller en nattduk eller ett påslakan. Jag vill ha miljonen. Ja, men den har vi gett till Agda 98. Ja, för att hon snart går bort, ja. Jag går också bort i helgen. På fest. Nu är det dags att dra vidare så man kan lösa en bil så jag kan hämta upp de här grejerna jag läste om på nätet. En fråga bara, varför i helvete att ta med sig frukost för en halv jävla familj? Man kan ju tro att han hade packat mackor för ett fotbollslag. Och snubben kommer med den där sunkiga tygpåsen då. Det luktar arsenik och brännbollsyra om den där, fan. Och nu ska han blåsa en bilfirma, det fattar jag. Ronaldo kommer in med sig. Vad gör han då? Ta reda på adress till honom. Den där jäveln är ledare för Brommapojkarna ifrån Stockholm. Det kan jag lova. Vilken bollkänsla. Snubben är ta med fan bättre på att spela fotboll än vad MacGyver är på att göra en bomb med en tändstick. Då kan man spara 100-200 kronor per år. Ja, men sparat 100-200 kronor på år, det är ju för fan... Alltså, det försvinner ju när du går in på ICA. På ICA Supermarket, det är ta med fan så dyrt där inne så det kostar ta med fan en halv hundring att gå in. Sen står någon där inne med någon jävla kryck och frågar, är du sugen på frukt med din jävla daddel? Hade jag varit sugen på frukt hade jag väl haft fruktstund redan när jag gick på lågstadiet. Din jävla smärkalla, men kasta upp fjädrarna för nu ska jag koka kyckling. Nej, men den här jävla etertomten, han sparar 100-200 kronor om året och han har med sig batterierna då. Ska ladda upp familjens digitalkamera så alla kan ligga och posa på en stulen studsmatta på baksidan. Nej, jag har tappat det fullständigt. Sista avsnittet! Läste jag vet när vi blundar och vi jagar Hakuna Matata. Hakuna Matata. Olof Gustafsson mår inte bra. Hello YouTube, what's poppin', brothers and sisters. Nysigt så sparar han på pappret, låter det torka ut i solen för att kunna återanvända det. Och sen så säger han att han ska spara pengarna när IT-konsult. Vilken jävla skorpa! Okay. Ofta reagerar människor starkt på att Du ser ju här, de här tjejerna såg ju den här jävla kattjäveln när den kommer gående. Och hon hoppar ju direkt. Alltså uppenbarligen är den här tjejen som är åt vänster pälsallergiker. Det kan ju vara ganska konstigt med tanke på att hon har en pälsskölj på sig. Det känns som... Yourself!
Ja, men snälla, Arbetsförmedlingen ligger för fan inte åt högerhållet. Spring tillbaka till vänster och lämna in en fullständig ansökan denna gången. Börjar du strula med den där ansökan ska jag se till att äta upp pennan för det. Du ska kryssa i att du har varit arbetslös lång tid. Du ska inte hålla på och ljuga att det bara är dagar. Vem som helst ska se att det är år och månader. Jag orkar inte. Farsan, koreaner kan flyga nu för helvete. Plocka ner open ifrån vinden. Vi ska ut och sladda även fast det snöar i Söderberke. Hej ho, farsan och jag, vi kommer in och vi säger hej ho. Och då säger tjejerna, varför kallar du oss för det? Och man bara, du, jag menar inte så. Jag menar hej ho, let's go. I'm a Barbie girl in a Barbie world. She's fantastic. She looks plastic. You can brush my hair and thank you everywhere. Your imagination, min penis är gigantisk. Come on Barbie, sug den Barbie. Yeah. Kom igen Barbie, sug den Barbie. Ooh. Jag vet inte varför det blir sådär. Jag tycker att det är jätteviktigt att se bra ut när man kör bil. Ja, men din jävla majblomma, det är väl ingen som kollar på dig när du kör bil. Det är väl möjligtvis om du stannar vid ett rödljus och det sitter någon gambian i andra bilen och håller på att sitta och röka någon fet jävla skottkärra och kollar in i bilen och ser två blondiner från Norrköping. Det är inte så att det följer efter en drönare när ni åker runt. Äter julbord på Ikea för att det kostar 129 pickar. Sen att Jacke går upp med sjögräs och mossa på skallen, det är en annan dimension. Du då, ser som Pippi Långström. Det är möjligt, men jag skulle bara vara dig på axeln för du är lika ful som Herr Nilsson. Du luktar som lilla gubben i käften. Ja, det är möjligt. Jag har i alla fall tillräckligt stor tunga. Jävla fjäderhuvud. Vet du vad jag säger då? Du, jag har en skottväst med 16 skott. Vet du vad det här är? Det är 2 decibel tagen på James Bonds första film. Vet du vad jag säger då? Och vad fan gör du då, jävla helikopterhuvud? Helikopterhuvud? Jag ska parkera snyggt här borta. Gör det. Och gubben då, vi har varit nere utan och sitter och tjuröker i bilen för att inte kärringen ska märka. Vi går förbi. Och tar en läckerål efter. Han tar en läckerål efter och bara, åh, lite sliten här. Lite sliten. Här har vi en människa som inte upptäckt vad den här individen är för någonting. Det kan vara en blandning mellan balross, hästsäla eller flugmygga. Jacke, vill du gå in och bakom och hjälpa till dem att diska? Jacke, vill du slå sönder glasmontern framför dig? Jacke, vill du sjunga en nationalistisk slagsång? Jacke betalar med pengarna från G4S-rånet.